Almedalsveckan går mot helg. Det är fredag och det har blivit dags för Sverigedemokraternas dag. Och vad har vi där då? Bilden av att Sverigedemokraterna ständigt växer är inte riktigt korrekt. De har legat stabilt på en 17-18% i de flesta mätningar under en längre tid nu. Å andra sidan så är det en uppgång sen valet som de flesta partier bara kan drömma om. Då fick ju Sverigedemokraterna bara 12,9%. Ja, Sverigedemokraterna vill ju prata om invandringen. Det kanske inte är någon nyhet för någon, men det har ju fungerat hittills. Att prata om invandringen har ju gjort Sverigedemokraterna till en framgångssaga utan motstycke i modern svensk politik. Samtidigt är det orättvist att säga att SD bara pratar om invandring. De pratar faktiskt om ganska många andra samhällsfrågor också. Åtminstone om det finns problem där som går att koppla till invandringen. Sverigedemokraterna har de senaste åren placerat sig allt tydligare som ett högerparti i den ekonomiska politiken. Det vill man inte gärna prata om i onödan eftersom det riskerar att göra det svårare att hämta väljare både till höger och till vänster. Särskilt eftersom Socialdemokraterna tänker ägna halva sin valrörelse åt att påpeka just den här omständigheten. Sverigedemokrater har hunnit bli ganska bortskämda i och med att partiet har fördubblat sitt stöd i varje val sedan 2002. Om det ska hända igen så skulle man landa på en bit över 25%, och dit ser det fortfarande ut att vara en bit. Men med normala mått mätt så tyder ju allt på att nästa val ändå blir ett framgångsval. Ja, här har det faktiskt mörknat en smula för SD. När Jimmie Åkesson för ett par år sedan sa att han ville styra tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna, då samlade de tre partierna nästan 50% i opinionen. Men efter att Moderaterna gick ut och sa att ja, vi kanske kan tänka oss någonting sånt kanske i framtiden, så rasade Moderaterna igenom och nu samlar de där tre partierna inga 50% längre utan snarare under 40%. Så några ministerposter blir det knappast i första taget för Jimmie Åkesson och hans gäng, men däremot så kommer man naturligtvis fortsätta ha utslagsröst varje gång som höger och vänster är oense i riksdagen.